Spögelen. Hej, välkomna ska ni vara. Välkomna ska ni vara till Spögelen. Mitt namn är Kirsten Tobias, psychic medium, och jag är ett äkta psychic medium. Jag kan snacka med de döda, jag kan läsa tankar, jag kan se in i framtiden och tillbaka tiden. Ja, men ikväll ska vi fokusera på de som verkligen behöver din hjälp. Spö. Ja, för det är svinedyrt att leva på den andra sidan. Nu har det blivit dags för en reportageresa. Följ med på en resa in i dödsriket. Reportageresa. Jag befinner mig hemma hos Marianne Lundmarker och hennes 2 väninnor. Vi ska göra en seans och se om vi kan hitta en avlägsen avliden släkting till er, okej? Jag må nog koppla upp mig. Andra? Det är Kirsten Tobias, psychic medium. Domus ville siga kvantumus. Jag får in en svag signal av en mormor till någon av er. Jag kan inte se vad hon heter, men det känns som att hon är minst en eller flera vokaler i sitt förnamn. Är det någon av er som är en mormor med en eller flera vokaler i sitt förnamn? Du är det? Ja. Vad heter din mormor? Margareta. Margareta. Är det dig vi snackar med, Margareta? Ja, det är Margareta. Hon svär det. Hon ser att hon verkar över dig. Lilla Marianne tycker om dig. Margareta. Ja. Margareta säger att hon behöver pengar. Hon ber dig sätta in 800 kronor på mitt konto i Jyllandsbanken, så kan jag göra en överföring, en mental överföring. Är du med på det? Ja. Perfekt. Då ska jag försöka nu få fram anden av din mormor i rummet. Ja, titta bara upp i taket nu, så ska vi se om vi får fram din mormor. Ja, bara upp. Men titta upp i taket för helvete. Det är jag, Maj-Britt. Margareta. Åh, jävlar. Visa respekt för de döda och inte tjata om namnet. Vad fan håller ni på med? Vem är du? Ja, det där är Anton, min son. Ja, vi hade en seans med din gamla mormor, men den bröts när du tände lampan. Alltså med en Buttricks-docka. Okej. Så nu vet du mer om spön än jag. Har du gått Hogwarts? Nej, är du kompis med Gandalf? Kanske? Nej, det är jag, Anton och Gandalf. Vi kan allt om spön. Det är inte min docka. Det är något som din mamma håller på att leka med på nätterna. Nu räcker det. Vad i helvete? Jävla idioter. Du må betala denna 800, det lovade du. Lille Gandalf. Ja, ni såg ju själva tydliga beviser. Nu ska vi se hur det går med innesamlingen. Men helvete, nu är det mindre än när vi började, för helvete. Kalle Kronofogden på det. Nej, nu stänger vi slussen, nu är det bara cash som gäller. Ja, det var allt vi hade att bjuda på här i Spögelen. Glöm inte bort att du kan bli spöförälder. Det är bara att fläska in cash på mitt konto. Spögelen.